dagens kaféer och framförallt dagens butiker kommer väldigt svårt att klara sig och bära sig de närmaste 5-10 åren. Vi kommer se en slakt på butiker. E-handeln kommer rätt upp och ta över det. Och då är det ju bättre i sådana fall att använda de här ytorna, till exempel gatuplanet på husen i städerna. Att använda ytorna för att skapa upplevelser av något slag. För i sådana fall ligger ett mervärde där som folk är beredda att betala för. Folk tillsammans, folk som har olika erfarenheter, folk som kanske har djup kunskap inom ett område fast kanske inte ser potentialen hur den kunskap kan tillämpas inom andra områden. Då tycker jag det är oerhört viktigt att folk träffas, pratar, brainstormar helt enkelt. Stort aktuellt område, viktigt för oss att anpassa oss till den utveckling som är. Ja, precis, branschen måste anpassa sig till den här nya utvecklingen. Det handlar inte om digitalisering, det är som verklighetsanpassning. Det är väl det det handlar om, för det är ju så brett ämne. Man inser också att det här är en stor fråga för alla och man kanske tror att många kommer väldigt långt. Men det är nog så att alla står och famlar lite grann nu, vart är vi på väg? Måste vara på agendan hos företagen idag. Inspirerande att höra alla andra talare och att det var sån bredd. Det är härligt när folk brinner för det de gör och det har man verkligen märkt.